du det, då ringer du en flaggstång. Jag ska kasta upp den! Ja, jag ska kasta upp den! Ja. Piece of cake! Ska jag göra det nu? Mitt jävla ord! Kan du kasta upp den? Jag blir bräckformad. Jävla pund! Just det. Mina ben fram och bra. Slut. Du tog i den händerna. Nej, jag tog den så här. Och kanske vill ha kuk på händerna. Vem fan vet du? Kanske mun och mellan ben med. Då vill jag ha Tobias kuk i fitt alltså. Nej, så jag det. Du sa det. Du vill göra en oskuld. Ja, jag drev. Ja, okej, då skrev han att han ville det. Ja, det är samma sak. Vad gör du? Filmar du han som vann eller? Va? Filmar du han som vann? Ja, vi ska intervjua. Han kommer inte. Nej, jag kommer. Och här har vi sopan. Jävla fet. Jävla sopa. Här har vi vinnaren. Jo. Eller ska inte göra en intervju? Då ställer man frågor, jag svarar. Jasså. Hur kändes det att slå Niklas? Det kändes prima. Men det är ju det, han är ju tjej så. Jag bröt lite mot lagen där. Det var min coach.